First of all, some words in German. Ich möchte mich bei allen bedanken für die Hilfe und Solidarität. Vielen Dank. Well, second, I would like to thank the support I have received all of these days. Comes from all around the world. United States, United Kingdom, Japan, France, Switzerland, Finland, Sweden, Norway, Denmark, Netherlands, Belgium, Portugal, Mexico, Turkey, Germany, Brazil, Spain and Catalonia. I will need some weeks more to respond all of them. Thank you very much for your support and for your solidarity. I also would like to thank to all the public servants of this center, particularly the people in charge of the area when I lived, for their professionality and for their respect. I also received such support from the residents who have expressed to me their solidarity and helped to me in order to adapt quickly at the situation. My best wishes for all of them and for their families. I claim for the immediate release for all of my colleagues still in Spanish prisons. It's a shame for Europe to have political prisoners. I always trust in European democracy based on the will of the people, separation of powers, peace and human rights. That kind of democracy is in risk in Spain. Our fight is also for democracy, not only for the right of self-determination. And that fight is not a domestic or internal matter. It concerns all European citizens worried about the risk a wave of soft democracy crossing the Union and taking space of power in order to prevent the devolution of powers to the citizens, to bring more power to local and regional administrations. And finally, the time for dialogue has arrived. We are demanding that dialogue from the last years, and we only received a violent and repressive response. Now, seeing the fall of that response, it's time to do politics. There is no excuses for the Spanish authorities to start a political dialogue with the Catalan political leaders in order to find a political solution of our demands, not by criminal law. Thank you very much. Auch wir als Einwählte sind erleichtert, dass Herr Puigdemont wieder... Där hörde vi den tidigare katalanska regionsledaren Carles Puigdemont som alltså släpptes från tyska häktet där han suttit sedan den 25 mars när han greps i Tyskland. Med mig Erika ner i studion, utrikesreporter. Jag hörde här han tackade för stödet och han tackade för stödet från flera länder, bland annat Sverige. Ja, flera länder världen över. Sverige, Finland, Japan och andra länder. Så det är klart att han har sympatisörer, men han har också väldigt hårda kritiker och han talade här också om politiska fångar. Han kräver alltså att hans partivänner som sitter i fängelse i Spanien ska friges och att de är politiska fångar. Och här är han inne på någonting som är intressant i sammanhanget. Är han själv utsatt för politisk förföljelse? Ja, säger han och hans anhängare. Är han en misstänkt kriminell? Ja, säger de som framförallt säkert i Spaniens regering, även om de inte uttrycker det precis på det viset.
Om vi backar bandet lite och pratar just om hur den här situationen uppkom. Det var ju en folkomröstning om Katalonien skulle vara självständigt i september förra året. Oktober förra året. Oktober, ska jag säga. Och det här var ju en folkomröstning då som inte var godkänd av regeringen i Spanien. Vilket skapade väldigt mycket olika reaktioner och Spanien skickade dit massa poliser som skulle stoppa det här, vilket fick starka reaktioner. Precis, och det är därför som han är av Spaniens regering anklagad för och begärd utlämnad för uppror helt enkelt. Men här har vi ett problem inom EU, nämligen att det finns ingen, vad ska vi säga, ett gemensamt juridiskt språk som täcker alla lägen. Det här med uppror, det finns inte på det sättet i den tyska lagstiftningen. Därför kan den tyska domstolen inte döma honom till utvisning på grund av skäl som inte riktigt finns. Men sen kommer det ju steg 2, därför att han är också begärd utlämnad för förskingring av allmänna medel, alltså korruption. Och där finns det gemensamma skrivningar, så vi får väl se hur det går för honom. Men nu ska han alltså, han har lämnat en adress till åklagaren i Tyskland om var han kommer att befinna sig. För att han är inte helt fri, ska vi understryka. Nej, han är inte helt fri. Han är fri mot borgen. Och han har anmälningsplikt att gå till polisen varje vecka och säga, här är jag. Vi ser på bilder här nu utanför häktet i Neumünster i Tyskland att det är stort mediepådrag, det är stort världen bevakar det här, får man verkligen säga, och har gjort under lång tid när det varit olika turer. Och vi ska prata lite om varför han befinner sig i Tyskland. Han var ju i Spanien och därefter flydde han till Bryssel. Ja. Varför befinner han sig i Tyskland? Han befinner sig i Tyskland därför att han till att börja med begav sig till Finland för att besöka, alltså i det finländska parlamentet finns något som heter Kataloniens vänner. Och han åkte dit då för att naturligtvis skapa ytterligare sympati för sin sak. Men där hände det som kanske var lite olyckligt, nämligen att en av hans värdar twittrade om att Puigdemont skulle komma, om det var på torsdagen, och skulle stanna i 2 dagar. Det här snappas naturligtvis upp. Och när Puigdemont fick klart för sig att det hade twittrats ut denna information, då sa han, nej, vi stryker det här med som de hade planerat att flyga från Finland. För då fanns det redan en arresteringsorder mot honom? Ja, och istället så tog de båt till Stockholm, körde genom Sverige, genom Danmark och till Tyskland. Och under väg här så är det tydligen så att tysk och spansk underrättelsetjänst har samarbetat och på det sättet via GPS och andra saker kunnat stanna honom när han var ungefär 3 mil in i Tyskland. Och där greps han. Och sen så har han då suttit i en 9 kvadratmeter stor cell i en vecka ungefär. Han är ju misstänkt för upplopp och korruption av spanska regeringen, vilket det rapporteras mycket om att han riskerar en väldigt långt fängelsestraff om det skulle vara så att det döms för det här. Uppror kan ge upp till 25 års fängelse. Förskingring av allmänna medel kan ge upp till 8 års fängelse. Så det är tunga saker det handlar om. Vad händer framöver? Det är en svår fråga. Det finns ju dels vad händer framöver för Carles Puigdemont själv, men också vad händer i Spanien? För att beroende på vad som händer nu, om han blir utlämnad eller inte, så kan det här skapa situationer i Spanien och skapa osäkerheter. Ja, alltså det här gör ju att den tyska regeringen sitter i en sorts knipa, därför att det ekonomiska och politiska samarbetet mellan Tyskland och Spanien inom EU är oerhört viktigt för båda länderna. Skulle det bli så att Puigdemont slipper utvisning helt och hållet, då börjar det knaka lite i det där samarbetet. Å andra sidan, skulle han bli dömd och till utvisning då till Spanien, då kan det bli väldigt oroligt, eller oron kan öka väldigt kraftigt i Katalonien. Så det är lite smånervigt på alla håll och kanter, men det verkar som jag har läst det hittills idag i alla fall, som att kommer det ett beslut om till exempel utvisning,
eller icke, då kommer tyska regeringen inte att lägga sig i det här. Normalt är det ju ganska politiskt den här sortens ärenden. Va? Och där brukar länder agera så långt man kan i sina egna intressen. Men så som det sägs så här långt så kommer Tysklands regering inte att blanda sig i det eventuella beslut som kommer. Nej, precis. Det återstår att se vad som händer framöver. Tack så mycket, Erik Arnér.